Det här är då första dagen efter att Åsa har åkt härifrån och stämningen har blivit väldigt avslappnad. Vi har haft jätteroligt idag. Vi har varit runt och tittat på Pekkas ägor och det är så löjligt fin natur så det är tramsigt egentligen. Och det var jättekul att se hans sjö och den var, alltså bara det att ha en sjö liksom, eller en strandtomt, en egen liten strand, det är jättemysigt. Jag tror faktiskt att Pekka har slappnat av lite mer idag också än med diskussionerna med de andra tjejerna. Och vi har faktiskt lite mer seriösa diskussioner bakom kameran som ingen kan se. En sak som är väldigt säkert är att det är en jävligt bra kille. Och oavsett vilken tjej som är tillbaka eller som är kvar till slutet är jag helt säker på att hon kommer... Jag hoppas verkligen att det blir någonting mellan dem, att hon kommer få en så himla bra kille.